Innan jag går in på serien så lite allmän information bara. Språket är nyckeln är det namn som vi har som för att informera om vår utgivning vad det gäller SFI och svenska som andra språk. Språket är nyckeln. Nyckeln är också en folder som du kan ladda ner. Och där finns all utgivning inom SFI och SVA. Du har också möjlighet om du vill att gå in på vår hemsida och då kan du söka på de olika produkterna som du är intresserad av. Klicka på dem och där finns det alltid ett smakprov som du kan bläddra i för att få lite mer information. Dessutom så finns det på vår hemsida lektionstips och möjlighet att beställa klassrumsaffisch. Och då är det adressen liber.se/sfi eller SVA. Om du vill ha mer löpande information om vad vi gör här på Liber så kan du gå in och anmäla dig till våra nyhetsbrev. Också på vår hemsida. Och sen till slut också så finns vi självklart på Facebook och Instagram. Så. Men det jag ska fokusera på idag det är introducera serien. Och introducera serien kan man använda när man jobbar med SFI B och C, men också med språkintroduktion. Och ni ser de olika böckerna inringade i den här röda cirkeln. Det finns 5 böcker i introducera serien och just nu har vi 4 stycken färdiga. Och då är det introducera skriv, introducera läs, introducera ord, introducera grammatik och introducera tala. Kommer att komma då under vårterminen 2017. Det är fristående färdighetsträning som det står, både för SFI och språkintroduktion. Och det innebär alltså att man kan komplettera vilken grundbok som man vill, vilken kursbok som man än använder så kan man komplettera med de här olika färdighetsträningsböckerna. Hur tänkte vi då när vi började planera introducera serien? Vad hade vi för pedagogiska tankar? Jo, det första var ju då som jag sa tidigare att det skulle vara ett fristående träningsmaterial. Det andra var att det skulle kunna användas i klassrummet men man skulle också kunna använda de här böckerna för självstudier. Och de ska både kunna vara en extra hjälp om det är någonting som man känner att man behöver jobba mer med. Eller om det är så att man har kommit snabbare fram än sina andra kurskamrater och då behöver man kanske en extra utmaning. Och då ska också de här färdighetsträningsböckerna finnas. En tydlig struktur och metod var viktig och inte minst eftersom böckerna ska kunna fungera om man jobbar själv med dem också. Vi sa att de forskningsmässigt ska ligga i framkant. Vi har alltså varit noga med att kolla vad man säger just nu runt omkring lästräning eller skrivträning eller hur man ska utveckla sitt tal eller någonting sånt. Det innebär att det ska inte finnas meningslösa traggelövningar utan de övningar som ska finnas med här de ska vara smarta och meningsfulla. Man ska verkligen känna att det är någonting som man vill jobba med och inte bara någonting som man sitter och nöter och tycker att man inte riktigt ser meningen med det hela. Som sagt, introducera serien den fungerar för SFI-kurserna B och C samt språkintroduktion. Om man kommer vidare eller jobbar med andra grupper så finns det också möjlighet då att jobba med etablera serien på SFID och avancera serien som är på högre nivå. Dessutom så tänkte vi att det skulle finnas ett riktigt bra facit med i de här böckerna. Ett pedagogiskt facit och med det menar vi då att det är inte bara så att eleven ska få lösningar i facit utan vi ska också försöka sätta in det i ett sammanhang och ibland till och med ha ett resonemang kring varför någonting är att föredra eller att varför någonting är rätt och någonting annat är fel. Så ett pedagogiskt facit som är en del av arbetssättet.
Och det sista då, att vi sökte efter författare med lång erfarenhet. Och det innebär både lång erfarenhet vad det gäller att skriva läromedel, men också att man ska ha en lång erfarenhet av att ha arbetat som lärare. Så, då börjar vi kika lite grann på de olika titlarna. Och det första blir introducera, skriv. Texttyperna som finns med ser ni här i punktlistan. Det var viktigt för oss att ha med texttyper som är vanliga i vardagslivet. Någonting som eleverna känner att det här ligger nära dem och någonting som de har som är meningsfullt att arbeta med. Till exempel att skriva ett sms, eller att skriva ett brev eller att skriva kommentarer på internet. Och sen så ser ni också att det finns en frasbank och ett facit som också ingår. Och hur kan det då se ut när man jobbar med de här olika texttyperna? Ja, här har ni exemplet att skriva ett meddelande. Och det som man alltid börjar med det är att försöka beskriva vad som är typiskt för den här speciella texttypen. Vad är speciellt för ett meddelande? Nästa fråga som besvaras är, när använder man den här texttypen? När skriver man meddelande? Och sedan slutligen, hur brukar texten se ut? Alltså vilka olika beståndsdelar finns i texttypen? I den högra delen som, av det som ni ser framför er, nämligen sidan 10, där har ni ett exempel på en skrivuppgift. Och där handlar det då om att man läser om Ali och så följer man Ali under en process eller vad man ska säga. Och då finns det möjlighet att skriva flera olika skrivuppgifter när man följer Ali. Så det är alltid en kontext som skapas och det är alltid flera skrivuppgifter som ligger i en och samma kontext, i ett sammanhang. Introducera läs. Ja, om ni ser på punkterna där så är det samma tanke som vad det gäller introducera skriv. Att det ska vara texter som man läser som man på något sätt möter i sin vardag. Kvitto från mataffären, en tågbiljett, en jobbansökan, ett telefonsamtal. Och även här så är det ett facit som ingår såklart. Här har ni ett exempel på en läsförståelse som handlar om att läsa notiser. Fyra notiser finns där i den där rektangulära rutan. Och sedan kommer då uppgifter. De första uppgifterna är ganska nära texten. Att man jobbar med till exempel att svara på frågorna eller att man funderar över vad som är rätt eller fel. Men sedan tar man också ett steg en bit bort från texten och funderar till exempel på vad tycker du? Eller att man får en skrivuppgift som är kopplad till den text som man har läst. Introducera ord. Jobbar med olika teman. Orden placeras i ett tema. Det kan handla om ord om platser eller ord om tid, ord om personer, ord om pengar och så vidare. Man arbetar alltid med samma grupp, med ordgruppen på flera olika sätt för att verkligen befästa kunskaperna. Här har ni just ett exempel på när man ska jobba med ord om personer. Och det ni ser till vänster på sidan, det är alltså exempel på frågeställningar som man jobbar med. Vad betyder orden? Vilket ord passar till förklaringen? Hur slutar meningarna? Alltså att lägga in ordet i en mening. Förstår du orden? Kan du använda orden? Och då börjar det ju att man faktiskt aktivt ska använda orden själv. Och sedan öva mer på orden. Dessutom finns det alltså muntliga övningar som finns på libe.se som man kan ladda ner. Introducera grammatik. Här finns ett urval av grammatikmoment
som vi vet brukar vara besvärliga att lära sig och som man behöver träna extra mycket på. Adjektiv och substantiv är ju kända problematiska moment. Ordföljd likaså. Tempus brukar vålla en del problem. Och då ser ni att det är det som fokuseras på i introducera grammatik. Dessutom finns det alltså även muntliga övningar på liber.se i att träna grammatiken. Här har ni ett exempel från substantiv. Och det jag vill visa här egentligen är att det alltid finns en liten introduktion som en liten kort grammatika där man beskriver det viktigaste vad det gäller substantiv. Och det har ni här. Man berättar först lite grann om vad substantiv är, sätter in det i exempel. Pratar om singular och plural och sedan på den högra sidan så är det lite vanliga substantiv som heter samma i singular och plural. Och sedan så fortsätter man med att öva på just det moment som har presenterats på de första sidorna. Det var kort om introducera serien. Om ni har frågor eller vill prata på något sätt runt omkring introducera serien så är det bara att mejla till mig. Ni har min mejladress där, ann.olsonax@liber.se. Eller så har ni mitt telefonnummer om ni vill ringa och ställa fler frågor. Tack för mig. Hej då.